han inte kör med det någon mer. Och så är jag oerhört hungrig också. Men det verkar ha en omvänd effekt. Eller, det här. Jag har bara jackan som jag hittade i skogen som jag lägger där i 300 år typ. Ja, den... Sätter den där, om någon klagar, klagar jag tillbaks. Fast i och sig vem ska klaga i, det bor ju ingen här, förutom jag. Någon ifrån i hustomten har väl sin åsikt. Åh, så tar jag väl och ser dem i källaren. Det fanns en sak kan göra, eller sån. Han har växt till sig och sånt. Vad gör han här också? Han är fortfarande kvar. Jag bryr mig inte i vad du bestämmer. Tvåmånen att gå hit och putta hästtransporten. Och sedan 10 dagar hit infarten. Så jag tänkte att gå efter en Land Rover. Kom nu. Okej, men då ska du väl få betalt. Vad ska du ha för den? Vad var det vi sa? 14 000? 14 000, okej. Här är 20. Tack. Och här är 13 980. Tack. Så, hej då. Bäst att retrera innan konstiga saker hittar mig. Vad är det här? Osäkert wifi-nätverk. Inte nu. Winigolf. Det låter intressant. Vad händer om du bara klickar den? Då kommer upp en gubbe som sparkar en golfboll. Hallå, jag har ju i måste man kanske filspel spel spelare. Vi spelar ett. Startar vi spel. Okej, nu ska vi se. Ska man typ klicka på... Okej, det gjorde någonting. Det pep någonting, men jag vet inte vad det är. Kom bara spelet. Boink! En kräke! Jag klagar. Man klarar inte ens första banan. Tratt. Så. Så, heja mig. Usch och fy. Men nu. Det gjorde någonting.
är jag med i full fart. Nej, ursäkta, det var tråkigt. Jag får någon annanstans. Jag är inte professionell och sånt, så det går inte bra. Kräk. Sa någon att jag är dålig på minigolf, jag kan lära dem. Annars var det inte så kul att vara där ute, för någon har bjudit in en massa idioter och det är inte jag. Low SSD space. Det är ett problem. Bä. Ja. Nä, vänta. Jag hoppar över dig. Nej, jag vet. Ot. Så tar vi bort G. Så. Vi kör sådär. Par. Ett eller någon mån. Så, hits 5. Ingen kommer att klara det där. Ingen kommer att slå mig. Det har jag inte sett förr. Krats. Han måste vara till sjukhuset. Någon har hackat min dator, men jag är inte sur på den. Ska vi se om jag klarar det här? Nap! Så kommer inte ändra storleken på fönstret heller, jag klarar. That's how you're supposed to play the game. Bää! Yes. Eka teka ö. Båda på en ö. Ön börjar brinna. Alla börjar springa. Utom Ica Pica Pö, för han var redan död. Ica Pica Pö. Ica Pica Pö bodde på en ö. Ön började brinna. Han springa. Utom Ica Pica Pö, för han var redan död. Ica Pica Pö. Bä, nu ska jag gå och lägga mig. För som alla idioter kan se så, vad är det nu för låda i min säng? Den får bo där, jag kan inte flytta på den. Usch och fy.
minigolf var inte kul när man inte kan någonting. Skulle ingen komma och hjälpa mig att lära mig heller. Tyst! Sluta banka din idiotiska hustomte! Spelkort. Så. Femtio procent av dem är fel väg, 50% av dem är rätt väg. Då gör proffsen när de suckar. Vi ser om jag kan lämna i det. Det gör typ så. Så gör de så. Det gick onödigt smooth. Alltså kan man om man är riktigt proffsig så kan man ändå ta dela packan på mitten så där, det där är jättemitten. Så jag var, det funkar ju på fasen. Okej, kortspel var irriterande. Jag tänker ju en riktig penna istället. Så. Finns det ammunition i den här? Jag klagar. Om vi kan låtsas skydda på pennan då. Så, hej med, jag träffar den. Jag får hamna där på display. Så. It's probably fine. Vem har monterat ett rödmålat skåp här? Jag klagar. Det är i vägen. Usch, fy vad jobbigt. Det är om jag inte gör något mer. Jag tänker att jag går och sover nu. Så. Jag sa att den försvunnit. Det ser du också. Det börjar dra lite kaos. Antingen så är det för att jag glömt att öppna ett fönster. Eller så börjar det elda. Funkar den här? Vad jag kommer ihåg så funkar inte den sist. En sån. Nu ska vi se, ska den dit, dit eller dit? Jag tror den ska dit. Mm.
Så, tuttar den 14 nu. Tack så klar. Koko. Den verkar inte bo någon där. Då det är tur. Den verkar inte tutta 14. Jag ska testa den här. Nej, den går inte. Om det bor någon där så ska jag täppa för ventilen. Det här funkar inte senast gången. Men den kanske har börjat funka. Nu ryns den in. Så. Jag klagar. Så ja. Tuttar den 14? Ja. Nej. Sätter den så då. Tuttar den 14. Nej. Men finns den in den vägen? Nej. Får inte gå och sluta fjort på den. Den får bo där helt enkelt. Jag vet inte hur den funkar. Det ser nästan lite ut som en värmelampa. Värmer den någonting? Lite. Det får vara tillräckligt bra. Ajajajaj, det var varmt. Vad gör den där? Okej, den släcker den. Bra att veta. Jag klagar, men verkar mig minst innan sen. Och så var det lådan också som jag var förlåt för att plocka undan. Jag ska läsa en bok. Jag ska kolla vem som har väckt mig med sin assen. Det var ingen där. Titta, jag har fått ett till fönster. Och så kör man på. Så.
Hej, det är lik parabol. Så. Ja, och det är så det ska vara. Nu ska jag gå och lägga mig med lampan på så att jag ser lådan.